Bravo! Yay! Idag är det dags för ny härlig haul som vi ser. Jag har fått en load of packages här, eller jäkligt massa paket. Så vi kan gå in direkt och börja lite grann på den och kanske kan jag börja med det vi ser här rätt framför oss. Vi har redan öppnat dem här för vi var ju tvungna att testa dem när vi fick dem. Det är från friska drycker, 100% naturliga drycker. Och de har tre olika smaker. Den här är Boost med lime, green tea. Ja. Här har vi, de är alltså gjorda på olika te. Här har vi med vitt te och här har vi med yerba mate te och sen olika smaksättningar på det. Ingefära på yerba mate teen och den här med citronfläder. Så vi kommer köra smaktest på denna så att det kommer bli coolt. Ni får se mer av de friska dryckerna senare. Lätt kolsyra där de vill också. Lätt kolsyra också. Från whiteaway.se har vi fått en tvättmaskin så vi kommer göra en video hur man tvättar miljövänligt. Tvättmaskinen är märket Beck och en väldigt miljövänlig tvättmaskin. Det ska bli sjukt kul att visa den videon för er. Så härnäst ska vi väl ta den här stora. Oj, oj, wow, kolla, chia! Här har vi med äppelsmak. Så har vi här med jordgubb och granatäpple. Det ska bli intressant att se. Innehåller juicemoron, koncentrat, äpple, granatäpple, aronia, vatten, chiafrön. Då har vi fått ett paket här från Hippie Food. Ska vi se vad det är för spännande här i. Vad kan det läsa här bakom? Det här är broccoli crisps. Broccoli crisps, det blir coolt. Strawberry chips. Så det är torkade jordgubbar tror jag. Ja, 100% jordgubbar som är säkert frystorkade. Spaghetti av quinoa. Då har vi musli med olika superfrukter innehållande flingor, rågvete, havre, majsflingor, majs, torkade frukter, gojibär, fisalis, vita bön, vita björnbär, solrosfrön. Oj, och sen här har vi också express quinoa. Så är det färdigkokt quinoa som du bara kan värma på och sen är det färdigt att äta, ekologisk. Så de, som ni såg, har de massa ekologiska produkter och det här är färdigt på 90 sekunder, så en och en halv minut. Så här har vi ett nytt paket från Go for Life. Hey you, are you ready to experience the power of your potential? Wow. Chocolate lover, green spirit och trail the power. Chocolate lover, vad var det där green spirit? Så det här är green spirit, så det är en boost. Det är framtagen långsiktigt stärka, balansera, optimera kroppen. Blanda en halv tesked i ett glas vatten och drick 1-2 gånger per dag. Eller en tesked i träningsflaskan. Green spirit ger en alkalisk balans, förbättrad återhämtning. Green spirit är också en perfekt att tillsätta i en smoothie. Green spirit är också perfekt för att balansera blodsockret. Så ta ett glas innan. Dippen är total rik på järn, E-vitamin, C-vitamin, B-vitaminer. Så det är ett grönt pulver då med vetegräs, alfa-alfa, spirulina, kroella och baobab. Mixa helst med varm plantmjölk eller toppa fruktsmoothien, skapa en chokladdröm gjord på ren kakao och maxat med antioxidanter, kokossocker och en lätt touch av lakrits. Och alltså i chia bowl. Det är chiafrön, acai-pulver, lukimapulver, gojibär, mullbär, guaranapulver och kokosflakes. Så det är, man känner att det är lite bitar i. Wow. Trail to power. Trail to power. Energi. Mullbär balanseras också. Blodsockret och kakaon ger en långvarig energikick. Vad är det mer? Så det är kakaonibs, gojibär och mullbär. Cool. Ligga de här omslagen också, Go for Life har gjort det. Riktigt coola grejer, bli och pröva. Kanske kommer på några Instagram-foton ni får se i framtiden. Fått från Nix Nutrition. Ska vi se vad som kan dölja sig här i. Oj, oj, oj. Här har vi fått en riktig, riktig laddning. Här ska ni få se. Wow! Kolla! Riktigt massa roliga, coola grejer. Vi har stevia droppar. Tre packen med dem. Sen har vi, ska vi se här, organic soybean, soja pasta. Vi har coolt. Det är så coolt med så här bönpastor för att svart pasta. Soja, gluten, wheat free, high in protein, high in fiber. Riktigt coola grejer. Det är just vete, alltså det är just glutenfritt och det är just på bönor då, så det blir ju mer fibrer och organic mer protein. Organic black beans. Stevia droppar också. Så. Olika smaksättningar. Här har vi fått en liten kokbok också hur man kan göra olika just
om du har just diabetes och sånt där och eller vill du stå ifrån socker, alltså raffinerat socker och sånt, så är det fantastiskt. Så här systemiadroppar nu. Kan man smaksätta, sötsätta olika saker när man vill på ett mer naturligt sätt. Så här har vi ett spännande kit från USA. Yes, Vi har väntat på det här länge. Vi vet vad som är inuti, eller vi har våra aningar, så det är riktigt exciting. Ja. Now we are talking. Organic veggie wraps. Så det är helt råa. Gjort på frukter och grönsaker, superfood spices. Wheat grains. Preservative free. Och det är så coolt, det här är för söta grejer då. Så det är tre såna här stora wraps. Wow. I varje. Och så här är ett recept du kan göra med det. Så det här kan du fylla med söta. Och det är helt, alltså det är helt rått och vetefritt och allt fritt. Så det är bara just naturliga saker och vi har två sådana. Så det blir härliga wraps. Kommer mycket recept på det här. Kommer komma. Och vad har vi här då? Pizzabotten. Så coolt. Glutenfri pizza crust. Och det är rå och glutenfri med spirulina i. Helt hårda, du kan göra råa pizzor med. Wow. Fan vad coolt. Så det är bara zucchini och morot och allt sånt där. Så coolt kommer vi att testa. Och här har vi en annan. Med. Vad är det här? Naturell va? Nej, vad är den här? Det ser ut som en örte va? Nej, original står det. Och vad har vi här? Veggie wrap. Wow. Wrap. Så cool. Två sådana också. Och de är så härliga för de är mer böjbara. Mm. Kan jag göra dem i rullar och här ser ni hur de ser ut. Ja, det är lite cool. Wheat free alltså. Och här då, spicy. Fan vad coolt. Ja, det är bara så grymt. Handmade in California. Det kommer bli så kul att göra massa coolt med de här. Vad har vi här då? Här har vi Asian mix med olika mer asiatisk taste. Göra sushi med de här. Det kommer bli härliga sushi tallrikar. Ja, ni ser folk, alltså, det är bara så coolt. Spirulina wraps också. Gör sushi. Här har vi original wrapen då, det blir jäkligt coolt. Och det här gillar jag. Ja, zucchini, organic apple, organic flaxseed, organic coconut, organic turmeric, organic oregano, organic onion and salt. Åh, så härligt! Sjukt gott, det här blir så coolt. Jag är så exalterad, jag kan nästan inte prata. Helt grymt. Handgjorda och härligt. Och så kolla vad stora, man kan bara fylla en massa gott och bara rulla ihop och äta. De kommer från wrap. Så kolla gärna upp det här märket om ni också vill göra massa coola kreationer. Det kommer bli asgrymma grejer från oss med här. Då ska vi se här. Det här paketet har vi fått från UK tror jag. Wow! Det här är grymt. Kolla vad fina vackra skålar. Kokosnötsskålar. Vi älskar dem att göra smoothie bowls. Ni har väl inte missat våran smoothie bowl Friday. Ska vi se här vad vi har mer. Vi har riktigt härliga skedar. Så fina de är. Kolla. Riktigt mysiga att kunna skrapa upp och göra smoothie bowl. Less than 0.1% of coconut shells are recycled. We reclaim these wonderful gifts from the earth and craft them by hand. Into the beautiful coconut bowls that are you just received. Our handcrafted coconut shell bowls are 100% a product of nature. Each bowl is cut, cleaned, polished with virgin coconut oil. Every single bowl has its own shape, size and color markings which made it unique. So nobody else in the world will have a bowl just like yours. How incredible is that? Ser ni? Riktigt coolt. From coconutbowls.com. Så som ni ser så har vi bordet fullt med gottheter. Så nu ska vi bara in och laga mat nästan. Eller vad säger du? Det blir gott att bara äta och testa och testa och testa. Absolut, det kommer bli sjukt sjukt gott. Ja, så om ni gillar den här videon. Tryck på like. Och glöm inte att prenumerera på vår kanal Rogo. Har ni testat någon av de här grejerna? Kommentera nedanför. Eller vad skulle ni vilja testa? Eller har ni några frågor om produkterna? Bara posta nedanför så ska vi svara på dem. Är det någonting ni skulle vilja se i vår video? Är det någonting ni vill att vi ska testa? Någonting ni vill att vi ska öppna? Kommentera nedanför. Kontakta oss. Så fixar vi det. Som med det sagt. Ha en underbar dag. Hej då! Hejdå!
Thank you.